Igår sprang 22 672 människor 21 097,5 meter var. Så långt är nämligen ett halvt maratonlopp. Och så populärt är Göteborgsvarvet. Vi börjar med att göra det, ja. Bränner du på vatten på dem? Finns det någon finare än ballong på bordet? Han drömde om att bli bäst i Småland, Mats Eriksson, 33 år, yrke, löpare, 11 individuella SM-guld. Landskamp, grej. Ja, det är så. Kan man ju tapetsera med det. 5 gånger har han vunnit Göteborgsvarvet. Tillbucklar han lite också. Den du. Det är till och med ett vandringspris i Göteborgsvarvet. Lillemor Svensson, 42 år, motionär från Bagarmossen utanför Stockholm. Det är 9 stycken Lidingölopp och 6 stycken tjejmilare och 8 från Göteborgsvarvet. Sen är det några stödmedaljer från Trosa stadslopp, Minatsloppet och ja, Sylvesterloppet tror jag det heter också. Efter en Spaniensemester för 11 år sedan började Lillemor springa. Hon ville gå ner i vikt. Nu är vi in på Göteborg så måste jag träna lite längre. Så då blir det mellan 1 mil och 15 kilometer. Ett par gånger i veckan. Var springer du? Oftast från jobbet. För att vinna lite tid. För att ha det gjort när man kommer hem. Det blir 3 gånger i veckan i alla fall minst. Det bestämde jag mig för övrigt för när jag började springa. Tisdag, torsdag, lördag eller söndag skulle jag springa. Det satte jag upp som mall då när jag började springa. Och jag håller det faktiskt. Träningen är 2 gånger om dagen. Som jag har ökat nu förut har vi kört en 10-12 pass i veckan, nu kör jag 14 pass i veckan. Så att det är... Man är låst hela tiden. Och blev ungefär en snitt på en 17-19 mil i veckan. En 14-15 timmar i veckan ungefär som man lägger ner på löpning. Upplever du naturen någonting? Ja, jag upplever naturen väldigt mycket. Jag tycker jag känner skiftningarna. Och... Som varit ner och sprungit nu på seriebanan här och är det vindstillare så är det helt underbart här nere. Jag tycker att jag kommer ut och får se mycket mer utan naturen än många andra människor. Ibland kan man förbanna när man springer ut så man lugn när man kommer hem. Så att det ser nog som en avkoppling också löpningen. Men för dig finns det någon romantik i det eller är det bara ett hårt slit? Nej, det är någonting, jag vet inte om det är romantik men ibland kan man få en inre känsla som är skön just vissa situationer. Det kan ju vara att man kommer in i skogen och ser ett rådjur eller... Det kan vara även i en tävling då, mitt under ett lopp, att man känner att man får en kick och att det går lätt. Och... Eller på uppvärmningen, eller att man... Nu klubben åker iväg på dagblåstafetten och åker tillsammans i en buss. Det kan vara en viss känsla, om det är romantik, det vet jag inte om det. Men det är en viss skön känsla som känns bra då. Som ni har sett så har jag freestylen med mig ibland. Bara för att det är mysigt och sådär, när man springer asfalt. Och går det bra sådär... Då blir man så hög så. Då kan man springa och sjunga med där på gatan. Så cyklisterna runt om de tittar och undrar vad jag håller på med ungefär. Men det är alltså, när det går bra då är det jättehärligt. Alltså, det är helt suveränt. Slottskogsvallen, centrum för svensk friidrott storhetsepok under 40-talet. Då Gunder Hägg och Arne Andersson drog fulla hus och slog världsrekord på löpande band. Då kom närmare 20 000 åskådare till vallen. Nu kommer 25 000 löpare. Publikrekordet har överträffats av deltagarrekordet. Löparkarnevalen, folkfesten, Göteborgsvarvet.
Så som senaste mätningen är nu så är det ungefär 60 meter för lång som de mätte den nu. Det är det sista man kan säga. Och det kommer an på det att den nya att det blir faktiskt längre att springa Vasagatan än på det gamla sättet. Det tror man inte, men det är det. Så nytt banrekord blir det inte? Ja, det är, han kan springa 60 meter snabbare då kanske. Ja, det jag ser att många av de andra är redan nervösa redan långt innan starten. Men jag känner mer en glädje, eller tycker det är roligt. Tycker det är roligt nu de sista dagarna. Utan jag får inte den nervositeten för en 10 minuter innan start. Då får jag en hemska då liksom att man, det är hårt och ja. Jag tycker det är roligt att ända fram dit. Hans Segerfeldt, tidigare storlöpare, tjuvstartar. En massrörelse sätts igång. Bakom hans rygg följer en medelstor svensk stad. Fortfarande Hans Segerfeldt i täten. I klungan ser ni bland andra Mats Eriksson. Väldigt lugn öppning tycker jag. Ingen av tanzanianerna. Man trodde de hade missat starten nästan. Johombo dem. Och så det var väl Ryffel och jag. Några andra svenskar också som var med. Vi öppnade på 2.50 första kilometer. Så tyckte det kändes bra tyckte jag. Det kändes våran tyck så fort som de gjorde ändå. På väg genom Slottsskogen mot Älvsborgsbron ser vi Nade och Umbe från Tanzania. Här finns också schweizaren Markus Ryffel, OS 2, 84 och naturligtvis också Mats Eriksson. Ingen ville dra då, låste oerhört där borta. Men jag ville väl göra en hyfsad tid idag och försöka kämpa lite om det där. Så att det inte bara sitter placeringen. Så jag drog väl, men inte så jättehårt. Men jag fick ju dra det mesta dels. Markus hjälpte väl med någon kort bit där. När eliten varit ute i 20 minuter står över hälften av löparna fortfarande kvar och väntar på att få komma iväg. Hur står det till nu i kvart före starten börjar? Inte ens en kvart. Det är alldeles förträffligt. Är det det? Ja, det ska bli så kul. Har du sprungit på det? Inte i Göteborgsvarvet, nej. Jag har inte sprungit så här långa lopp överhuvudtaget för tävling, utan bara på träning. Varför är du med? Jag är med för att jag vill åka till Göteborg idag. Startgrupp 5 ska ge sig iväg 28 minuter efter täten. Och här finns Lillemor Svensson
och hennes syster Monica. Det är jättekul att vara med där i gemenskapen i alla fall. Lilla jag då som är en vanlig motionär. Att man är en av de där 33 000 som står på startlinjen. Jag kan nämna det året, för några år sedan när bröderna Hurrej var med. De var ju så otroligt populära. Då kom de land i en helikopter precis innan start. Och det var sån stämning, det var så fantastiskt alltså. Och det är ju oftast, de kör sån här skön musik då innan starten. Så alla rycks med och det brukar vara jättekul alltså. Det är, man känner en gemenskap. Det kostar 150 kronor att vara med i Göteborgsvarvet. Tävlingen arrangeras av Göteborgs friidrottsförbund. Och precis som alla andra storlopp är Göteborgsvarvet livsviktigt för den lokala friidrotten. Det är nämligen här överskottet hamnar. Hos Arena Friidrotten. Svenska friidrottsförbundet är en vinnare. De tar in 2,5 miljoner kronor i en slags skatt från arrangörerna. Och vissa klubbar lever nästan helt på långlopp. Göteborgsvarvet ger ett överskott på 3 miljoner som fördelas bland klubbarna. Och som bekostar göteborgarnas nya friidrottshall för inomhusträning. Byggd helt och hållet för pengar just från Göteborgsvarvet. Ja, 700 000 löparskor såldes i Sverige förra året. Ständigt nya modeller, uppfinningsrikedomen, ja, den är stor. Man vet hur det gradantalet är med. Det är några meter. Du ändrar på ventilen där, blåser in luft och formar hela, precis som en slalompjäxa. För att bevisa hur pass bra det här tar emot stötarna så brukar vi slänga råa ägg på det här materialet. Och, Vad sägs om en kombinerad steg- och kaloriräknare? Och för alla säkerhet, varför inte ett larm? Det är tjockt, tjockt i här. Här har du en protein, men där har du två protein. Och där får du en stor öglas som viker sig så här när foten rör sig så här. 100 kronor kostar det. Men det är 25 kronor i skatt. Nils Lodin startade en tidning om och för löpare för 9 år sedan. Och han ser en förändring i löpartrenden. Man kan säga att det är mycket mindre exalterat nu. För 10 år sedan... Då skulle alla springa maraton. Jag tror det fanns 30-tal maratonlopp runt om i Sverige. Alla arrangörer trodde att de skulle föra guld med täljknivar. Då var det verkligen inne att springa. Ja, på den tiden så hävdade jag att det här med löpning är ingen trend, en livsstil. Och jag hade nog rätt, men man kan säga att maraton var väl något av en trend. Nu är löpningen en naturligare och enklare inslag i människors sätt att leva. Det är inte så konstigt längre. Kör fram, Mose, fram. Ingrid Kristiansen från Norge är en av löpningens superstjärnor. Hon har blivit rik på att springa fortare än alla andra kvinnor i världen på 5000, 10000 meter och på maraton. För 9 månader sedan födde hon sitt andra barn, en dotter. 12 dagar efter förlossningen började hon träna. Hon cyklade mycket mountainbike i början. Successivt blev det mer och mer löpning och efter 6 veckor var hon uppe i sin träningsdos på mellan 17 och 21 mil i veckan. Efter 8 månader sprang hon maraton, men det orkade hon inte riktigt. Med Göteborgsvarvet inleder hon sin sommarsäsong. Hon är utan allvarlig konkurrens redan från början. Mats Eriksson har på 3 starter 3 segrar den här säsongen. Han har vintertränat i Australien och på Nya Zeeland. Hustru Eva langar vätska efter 10 kilometer. Här tvingas Umbe från Tanzania att släppa.
Vi låg väl ihop fyra stycken där och jag låg väl mestadels täten också. En gång försökte han rycka. Nade jag och Oddmund Roalkvarn, namannen, försökte också rycka en gång innan 11 km innan vi kom till Romberget. Vad var dina funderingar där ute då efter halva loppet ungefär? Jag tyckte det var lite jobbigt då, tyckte jag väl, ja. Och så många bra, och, men det var inte så jättebra tid heller. Det var väl lite småsliten, men när det gick ner för Romberget så tyckte jag började känna mig fräsch lite igen. Visste du, vet du ungefär hur fort det går? Du ser klockbilen och är det någon som skriker tider till dig också eller? Nej, jag tittar ju på 3 minuter per kilometer så att det är rätt så lätt att räkna då. Och upp på Älvsborgsbron tappade vi 15-20 sekunder direkt. Och vi var ju aldrig fatt där sen nu. Sen vi gick till Älvsborgsbron så var det ju, började vi närma oss 1 minut. Så då 1 minut över, 3 minuter svart per kilometer. Man visste ju att det var vinden som var avgörande. Nu visste man, nu är det bara placeringarna som avgör här. Så då var det man mot man nu som gällde. När Lillemor och hennes syster Monica har hunnit 5 kilometer har de fortfarande sällskap i loppet. Lillemors bästa tid i Göteborgsvarvet är 2 timmar och 3 minuter, men den tiden räknar hon inte med att nå i år. Och de har haft en lugn och sansad öppning med kilometertider på strax över 6 minuter. Det här är 9:e gången Lillemor springer Göteborgsvarvet. Nu har de klarat av banans allra tuffaste stigning upp på Älvsborgsbron, den högsta punkten som passeras under loppet. Den bron, det går jättebra för den ligger så pass tidigt tycker jag, och sen den är mappig också att springa över. Ja, det är lite New York och sånt där över den, tror jag. Jag har inte varit i New York, men jag tror det i alla fall. Profilen och det där, och utsikten. En kamp man mot man mellan 4 löpare, drygt 5 kilometer från mål. Här kommer rycket som avgör loppet. Plötsligt gjorde det väl, kom det ju, men jag kände ju att det här tempot var inte att hobbla. Så gick väldigt fort där på 100 meter för att jag ska göra en, ja, så jag kommer i mål så gott jag kan. Så släppte du direkt, inte en tanke på att försöka hänga med? Nej, jag i många gånger tycker jag så, låt han rycka så tar vi in det sen i så fall då. Eller så kommer någon bakifrån och hjälper till, men det var ju ingen som hjälpte till där, så vi var väl lika trötta alla tre där. Andrea Nade, 22 år, parallerar längs avenyn. Här är han kung för en dag. 1989 vann Simon Robert Nali, 1990 Thomas Robert Nali. Det blev alltså Tanzania för 3:e året i rad. 3 unga, intressanta löpare. Helt oberörd, avspänd löper Nade mot mål. Jämför alldeles strax med loppets 2:a, Mats Eriksson. En ny världsstjärna på väg mot mål, Andrea Nade. Hans segertid 1:04:38. Mats Eriksson, 2:a, 1:04:55. Om du nu ser på loppet som helhet, känner du dig nöjd eller besviken?
Ja. Jag vill gärna vinna, det är ju så att det, det är inte riktigt nöjd, inte. Men det är många som är belåtna med mig ändå, så att det får jag vara nöjd kanske. Ingrid Kristiansen är förstås ohotad i damklassen. Och faktum är att hon bara har 22 män före sig i mål. Lillemor når Götaplatsen efter 16,5 kilometer, pigg och fräsch. Lillemor är klubblös, tränar och tävlar efter eget huvud. Det var någon som frågade i början när jag började springa om jag inte ville gå med i en klubb. Det var Fredrik Sol här för mig också. Men ja, det blev inte av olika anledningar i alla fall att jag gick med där. Och jag vet inte, men då skulle man kanske få lära sig träna på ett riktigt sätt. För jag kan inte springa fort, jag är ingen snabbdistansare eller anser inte mig vara det. I och med att jag springer i min lunk hela tiden. Va? Men hade jag varit med i en klubb så hade jag kanske tränat på ett annat sätt. Men så vet jag också, för jag har kompisar som springer i Fredrikshov, hur mycket tid det tar det här att vara med i en klubb och att man ska ställa upp och sådär på tävlingar och träningar. Och det fordras väldigt mycket. Så att jag föredrar att ha det så här som jag har det, i alla fall. Finns det kanske något lustfyllt i att anstränga och behärska sina muskler? Att bli svettig och att få träningsvärk? Avenyn asfalterad med svampar. 35 000 svampar. Att uppleva tillfredsställelsen att ha klarat 21 kilometer efter vårens träningstimmar, det gör alla till segrare. Är det en som springer bakfota? Det går bra det också. De ska sälja skorna där nere. En löpare dog under loppet ute på banan. Första dödsfallet i Göteborgsvarvets 12-åriga historia. Många sliter ont. Ett tiotal drabbades av svåra vätskeförluster. Men du kommer inte ihåg det? Nej. Helt utmattad. Hur länge sedan var det? Det var en timme sedan nu. Där kommer mål, säger de. Vad som händer är att de först får en vätskebrist när de springer och inte dricker tillräckligt. Eller har varit dåligt uppladdade innan. Och sedan så försöker kroppen hålla tillbaka vätskan. De som har svettas då inte längre. Och då går kroppstemperaturen upp. Och vi har haft en här idag som har temperatur över 41 grader. Och då, är det, då måste de kylas. De är iskalla på ytan av kroppen. Men invändigt så kokar de alltså, kan man säga. Och det är det här vätskebrist, hög temp. Och så det, kan det vara lågt blodsocker. Vi har haft två med mycket lågt blodsocker som bara en har legat och krampat. Efter 2 timmar och en kvart kommer Lillemor mot mål på Slottsskogsvallen. Till synes nästan helt oberörd. Ännu ett lopp är till ända. Och snart kommer väggen hemma på Nissastigen i Bagarmossen att prydas av en 9:e Göteborgsvarvsmedalj.
snygga på väggen den här hemma. Och familjetraditionen bjuder att det ska firas med champagne eftersom syster Monica också tog sig runt. Monica, det gjorde vi bra. Tycker jag med. Skål för det. Start, du kommer till start nästa år. Det får vi se. Nej, då blir det ingen mer champagne. Klockan är 7:20. Ådel Solbacken har 2 kilometer kvar till mål. Hon har snart varit ute i 4 timmar. Funktionärerna vill få henne åka bil, men hon vägrar. Näst siste man har varit i mål i en halvtimme. Men Ådel promenerar lugnt vidare. Har du gått Göteborgsvarvet förr? Ja, det är fjärde gången. Ja. Men det är det, tyvärr är det 6 år sedan. Jaha. Och det märker jag. Jaha. Jag har fått ont i en tå. Jaså. Det märker jag nog, men det har jag aldrig. Hur gammal är du för att fråga det? 75. 75 år? Ja. Ja. Och jag är ju stormormor, som en jäntunge sa här. Ja. Hurra för stormormor, det var sånt vi säger. Åldermor säger vi, men jag är inte, jag kunde ha varit det. Hur känns det i benen då? Nej, det är inte så dåligt, men alltså, jag har haft en ben här alltså. Ja. Och det märker jag nog. Ja. Att det är kvädigheten. Minneskär, säger vi på norsk. Jaha. Men det är vi ju snart inne i det här slått skogsvarum. Lycka till! Tack, tack.